Hejsan och hjärtligt välkomna tillbaka till en väldigt, väldigt kort video. Under gårdagens stream så fick jag en fråga. Hur får man tag på det här coola munskyddet som jag har på min gubbe? Det är simpelt. Det är faktiskt både ett munskydd och en hoodie. Och det ingår i en kampanj från Version heter de. Det är en mobiloperatör i staterna och jag har för mig att de har någonting i Sydamerika också. Men det är egentligen Amerika och Sydamerika. Och då har de en kampanj med Niantic och har partnat upp med dem helt enkelt. Så de har under en limiterad tid så kan man få en Version munskydd samt hoodie. Och den limiterade tiden är till och med den 31 december 2021, så ni har mer än ett år på er. Så är det så att någon av era kompisar i framtiden undrar hur har ni fått tag på det här coola munskyddet, så kan ni alltid länka till den här videon. Så enkelt är det. Jag kommer även lägga en länk i beskrivningen till hur man gör på en iPhone, eftersom det är lite mer väg på en iPhone, och även länk in koden hur man får det på en Android. Så först så kommer jag visa, nu ska jag säga ditt. Först kommer jag visa hur man gör det på en iPhone. Så här ser ni då min coola uffetuffe Luxy med munskyddet. För att få tag på det på en iPhone så behöver man gå ut från Pokémon Go-appen. Det finns en länk här nere i beskrivningen till den här sidan, rewards.nianticclubs.com. När man väl kommer hit så trycker man sign in with Google. När man är här inne så loggar man in med sitt konto där man har sin gubbe på. Och här dyker det upp att jag har Luxy level 41 i Pokémon Go. Nice! Och då ska man lägga in den här version-koden. Och den här koden kommer finnas länkad nere i beskrivningen. Så om jag testar lägga in den här helt enkelt, och detta är koden. Trycker man submit. Och det säger, this item could not be added to an inventory. Please check you to make sure your inventory is not full. This might also be an invalid item for you. You already possess it or the item is invalid. Och det är ju så. Jag har redan ett itemet. Det är därför jag har fått den här felkoden. Men om ni har itemet så kommer ni kunna helt enkelt redeema det här. Och sen så kommer ni se det inne i style-shoppen. Så om man går in i style här inne så har vi då under masks så har vi Verizon-masken. Om den här bara slutar ladda. Vi kan trycka där. Kryss. Kryss. Så, och sen så under tops och lite till höger så har vi Verizon hoodie. Jävligt tuff hoodie faktiskt. Jag trodde inte den skulle se så bra ut, men en Verizon hoodie och en Verizon mask. Så, och det är så man gör på en iPhone. Om man har en Android däremot så är det absolut enklaste. Det kommer ni se här. Och för att göra det på en Android så trycker man på Pokébollen. Man trycker på shop. Man scrollar hela vägen ner till botten. Och sen så har man en ruta för promokod. Här skriver man in den här promokoden. Och sen så trycker man bara på OK. Och så står det att jag har redan redeemat koden. Easy peasy lemon squeezy, eller hur? Och samma sak på Android. Man gör in i style-shoppen, man kollar här inne, här har vi masken och sen så under tops så har man även här inne själva hoodien. Och that's it, det är så man får tag på en version, mask och hoodie. Hoppas att den här videon var till nytta för er. Om ni tyckte om den så glöm inte att lämna en tumme upp, prenumerera på kanalen och klicka i den här lilla klockan så att ni får en notis ifall jag lägger ut en ny video eller går live här på YouTube. Nice! Ni får ha det gött allihopa och glöm inte att ta hand om er och vara rädda om varandra. Så ses vi i en annan video. Hejdå!